Vi har hört om en stor affär på morgonen här, att kredithanteringsbolagen Intrum Justitia och Lindorf går samman. Vad tjänar de på den här affären? Ja, det verkar tjäna ganska mycket faktiskt. Det verkar finnas stora synergier att hämta. Det är väldigt uppenbart. Mm. De ska ju spara 800 miljoner per år. De tar ju kostnader på hela 1 miljard för att göra det här. Så det verkar som det finns väldigt mycket besparingar att hämta när de slår samman bolagen. Mm. Nu ska ju den här affären godkännas förstås också, så det är en liten bit kvar innan den blir klar. Mm. Men säger det någonting om sektorn i sig att det sker en sån här stor affär just nu? Ja, kanske gör det. Men det är ju mycket nya regleringar från bankerna både i Sverige och Europa. Så det kanske är liksom i spåren på den man ser det när affären kommer. Mm. Och att de vill bli större, helt enkelt. De behöver storleken då. Vad tjänar man på att vara så här stor, tror du? Får man lättare investerare och kapital? Eller vad det är ju en aspekt. Ja. Det kommer ju bli ett mycket större bolag som lättare kommer att attrahera större institutioner, framförallt utländska, antar jag. Så det kommer ju vara en positiv aspekt då. Mm. Intrum har ju varit väldigt intressant bolag, tycker jag. Jag tycker att de har varit väldigt lågt värderade faktiskt, i förhållande till vad de har presterat i form av avkastning på kapitalet och hur de har växt. Liksom. Mm. Men det kan bli en intressant fusion där, tror jag. Mm. Spännande. Så får vi se lite måndag. Mer om. Vi vet ju väldigt lite om detaljerna nu, men vi vet att 53% kommer komma till Intrums ägare. Då. Mm.